Hjärtligt välkomna till ÖKV torsdag som idag ska handla om tåg. Och då pratar vi inte om stora tåg utan såna här små fina, de är väl lite hemmabyggda, men det som de står på är definitivt hemmabyggda. Och det är för att det ska vara en stor tågträff här i Växjö i helgen. Och det är någonting som heter Modul Syd som arrangerar detta, om jag förstår. Och vi har med tre stycken gäster och en stins från Modul Syd. Daniel Bergqvist som är ordförande i föreningen. Ja. Ja. Och så har vi Andreas Sigfridsson och ja. Anna Brantlid som har byggt hela det här fantastiska verket som vi har framför. Ja. Och Emil också som en liten stins. Eller ja, stins får du väl duga som, va? Ja. Vi kan ju börja med att fråga dig, Daniel, vad är Modul Syd för någonting? Vi är ett gäng som tycker om att bygga modelljärnväg. Och många idag har små eller bor i lägenhet och då kan man inte bygga en stor järnväg hemma. Och då bygger man en liten station eller en bit linje hemma och sen tar man med sig det på en träff och så bygger vi upp jättestora banor tillsammans. Och då är det nu Trelleborgshallen till exempel. Då är vi torsdag till söndag som vi håller på att köra tåg. 89 personer som träffas i 4 dagar håller på och kör. Och då kallas det för Dream Track. Ja. Är det inspirerat av Dreamhack då? Eller? Ja, exakt. Nej, men det var en kille i Jönköping som hans barn hjälpte till med att bära fram bord och sånt på Dreamhack. Och då fick han idén till att starta Dream Track. Och det här har ni varje år då alltså? Ja. Hur länge har det hållit på? Om det är 2010 eller något sånt. Jag kommer inte ihåg exakt riktigt. Men det har inte börjat här i Växjö utan det började. Nej. Habo började norr om Jönköping till början med. Ja. Och sen har det fortsatt i Jönköping och nu är det första året i Växjö. Hur kommer det sig att man byter platser så här? Till att börja med så behöver vi stora lokaler. Så vi har ju hyrt hela Trelleborgshallen med alla tre hallarna i Trelleborgshallen. Och då handlar det om att få tag i stora lokaler till ett vettigt pris. Och som dessutom är lediga. Och sen är det ju bra att flytta runt lite också för att då är det nytt folk som har möjlighet att se och besöka och så vidare. Hur många medlemmar är ni i föreningen? Jag gissar att det är 100-150 någonting från hela Sverige. Det är från Gävle i norr och Skåne, Göteborg, Stockholm. Finns det fler sådana här tågföreningar? Det finns en förening i Stockholm, Mellanmodulmöte, eller MMM. Som samlar mycket runt Stockholm. Och sen finns det en stor förening som heter Fremo. Som är en internationell förening med många tyskar och fransmän. Men även en hel del svenskar. Så den här följer ju Fremos modulstandard. Alltså det finns olika standard också? Ja. Men det här bygget som vi har, det är du som har byggt detta? Ja. Hur kommer det sig att man kommer på... Alltså bygga järnväg, då är det ju inte så svårt. Då köper man någon från någon firma och så bygger man ihop en bana. Men just det här runt omkring är ju väldigt imponerande. Va? Var kommer den idén ifrån? Ja, det är bara till att låta fantasi flöda. Ja. Så lätt är det. Men alla som håller på att bygga modelljärnvägar, bygger de såna här? Man kan bygga antingen som jag då, fri fantasi. Eller så kan man ju bygga från en verklig liksom, förebild. Ja. Som Andreas bygger då, och har ju byggt en från Piteå älv då. Och då är det en kopia av Piteå älv. Jaha, men det är ju jättekul. Ja. Och så ska ni alla som är med då nu i helgen har byggt minst en sån här själv då? Ja, i regel är de byggt en själv. Eller så. Någon kan bara komma dit för att köra. Ja, okej. Okay. Ja, men många har ju byggt. Det finns ju säkert de som har 10-15 stycken sådana med sig i en släp. Men hur får man det att passa ihop då? Vet man att den jag ska bygga ihop med har dragit linjen så här? Allting måste följa en standard ute i kanten här ute då, så det måste ligga exakt rätt på. Ja, just det. Och sen skarvar man ihop allting och sen ska allting ha en höjd av 130 cm. Men gäller det bara själva tågspåret? Men... Ja, så resten kan man bygga som man vill. Så om detta är Ingelstad så kan ändå Piteå ligga alldeles bredvid där? Ja. Det är ju lite roligt. Mm. Ja. Mm. Hur många är det som väljer att bygga sina faktiska där de bor, tror ni? Det varierar väldigt mycket.
Själv så är jag på en annan, vi är tre olika banor och själv så bygger jag på en bana som har amerikansk förebild. Och då är det ju inte alls hemma, för då är det ju andra sidan Atlanten. Så det är ju, den här banan som den här sitter i, där är det ju svenskt, europeiskt. Och det är nog väl, de flesta bygger nog fantasi, men sen finns det ju en hel del som bygger miljöer med hemmavana vid. Och den här, hur mycket räls blir det sammanlagt om man slår ihop alla de här? Den här banan, den kommer vara 250 meter lång. Och hur många tåg går på den då? Alltså, vi kommer nog köra, när vi kör trafikspel så är det 150 tåg eller något sånt inplanerat. Men hur krockar de inte? Eller går de runt i en cirkel eller är det växlar och grejer? Och... Vi har tågklarerare på stationerna. Vad är det för någonting? Stinsar. Ja. Som Emil. Ja, precis. Och det är de som styr trafiken och ger klartecken att nu får det här tåget köra vidare till nästa station. Och de här stinsarna har vanliga telefoner. Så om jag står vid en station och ska skicka ett tåg till din station, då måste jag först ringa upp dig och fråga om det, linjen är ledig till dig och kan jag skicka tåget till dig. Och om du då kan släppa in tåget, då ger du klartecken till mig och sen ger jag klartecken till lokföraren så kan lokföraren köra iväg. Det låter ju lika avancerat som riktig tåg. Ja, det är som du var innan datorerna tror jag vid järnvägstrafiken. Ja, okej då. Så man kan söka jobb som stins när man väl har börjat bygga sånt där. Det kanske är en bättre utbildning. Alltså vi kommer ha typ 15 personer som ägnar sig åt vara stins och växlingspersonal på stationerna. Och sen har vi 20 lokförare som kör tågen mellan stationerna. Men är det, växlar man då? Eller är det någon som är stins och någon som är lokförare och någon som är konduktör? Ja, och... man kan ta en vagn. Så har varje vagn ett litet papper. Så står det på vagnen hur den ser ut. Och så kan man lasta den typ med en kabelgrej. Och så kan man skriva att den här ska från station 1 till station 4. Så går den hela varvet runt. Och sen kommer den ner dit så får den som är på den stationen ta hand om vagnen. Och så får han skicka vidare vad han tycker den ska gå till. Låter ju görcool. Ja. Mycket mer avancerat än jag trodde. Men nu är jag inte riktigt säker på om du sa hur många moduler det var sammanlagt. Men hur många blir det på all den här? Det är nog 100 moduler. Alltså, vissa moduler är ju, en station består av flera sådana här delar, så den kan ju vara liksom 3-4 meter lång. Men om vi pratar enskilda modulbitar så är det liksom 200-300 bitar. Ja, då gäller det att man har tungan rätt mun när man bygger dem. Ja. Och Anna, du har ju byggt den här då. Du kanske kan berätta lite om vad det är vi ser här framför oss. Och hur du tänkte när du byggde och så vidare. Det var ju så här, vi hade lite smårester över så jag blandade det mesta jag hade. Så vi har ju en liten bergsklättrare här och så har vi en på andra sidan som ska klättra upp. Rester menar du från andra byggen? Ja, vi bygger en stor bana hemma också. Så att det är liksom lite delar vi har fått över då. Och sen så har jag då byggt en liten skola och ett bostadshus då. Så att det var, jag hade ju husen från början och det var därifrån jag bestämde att. Men när du säger att du bygger detta, är det här en byggd sten eller en riktig sten som du letar för, som du tycker passar här till exempel, som en klippa? Alltså den är gjuten i en färdig form, så man har köpt den, så jag har ju limmat fast den på plattan. Och sen har jag satt på strömaterial för att det ska se. Har du gjutit den själv också? Nej, det har jag faktiskt inte. Den är färdig. Likadant dessutom två också. Vi kan ta och titta på huset till exempel. Oj, nu skakar det här. Det har jag ju byggt. Alltså det är ju små delar som jag byggt ihop till ett hus. Men det är en byggsats då? Ja. Det ser så här ut underifrån i källaren. Ja, det är lite Wizard of Oz här när den kommer flygande. Ja, och sen alla fönster och allting har man gjort, alla detaljer och allting har man limmat ihop för hand. Ja. Ska vi se om jag kan sätta den på rätt ställe här nu eller om jag... Hur satt den? Så eller? Nej, andra hållet ett helt varv. Så? Så. Ja, så de kommer rätt. Och vem bor där då? Ja, det är en skola. Det är en skola? Ja. Och då är det skolbussen som står här. Ja, det ser man ju här faktiskt. Det är väldigt mycket detaljer. Mm. Och skolan är en verklig förebild faktiskt från Vissefjärda i Småland. Se där. Och då är det byborna här då också. För det är ju en massa små gubbar. Bygger man dem också eller? Nej, de köper man ju färdiga. Så att det är ju färdiga. De modellflygarna som står längst fram, de har ju limmat fast separat då. Men
dessa här sitter ihop, så de har man ju inte limmat liksom. Så du bestämmer själv vad man ska göra också? Ja. Här har vi en bergsklättrare. Ja, och så då har jag en bergsklättrare på nedanför mig. Ja, just det. Som ska klättra upp där. Mm. Och på lekplatsen här så? Ja, så är det några som gungar och klättrar i ställningen. Och sen har vi en liten busig pojke som springer i ställningen. Är det du, Emil? Det är Emil. Ja. Och vilka är det som är inne i tåget då? Ja, tåget är passagerare från Växjö. Ja, men de får inte gå här, för här finns ingen station. Nej, här har vi ingen station. Mm. Så de får bara titta så ut genom fönstret. Så då får de åka vidare. En liten kul detalj är ju hunden där nere vid trädet. Mm. Som står... Han lyfter på benet och kissar på trädet. Så man ser, tittar riktigt noga och skrämmer. Ja, just det. Ja, ja. Det finns tvättkläder där också. Ja. Ja. Och hur lång tid tar det att bygga en sån här grej då? Kan jag räkna ungefär att det har tagit... Jobbar man varje dag så är det ungefär 2 veckor. 2 veckor? Mm. Räknar du in hur du har tänkt också då innan då, eller planeringen, eller är det bara själva byggandet? Nej, först från början så har jag ju byggt upp räls, alltså själva banvallen. Och sen så lagt rälsen. Och sen därefter har jag liksom bara, här, vad ska jag ha nu? Ja, men vi tar en gräsmatta, och så har jag målat ut alltså bottenfärgen. Och sen så har jag målat upp vägarna. Och sen så har jag ju börjat med strömmaterialet på då. Jag kan ju tänka mig att det kommer att se väldigt imponerande ut när alla de här modulerna är hopkopplade. Och den som du inte har med dig då, som du bygger, den var ännu större. Ja, den är 2,5 meter kan man säga. Utan en riktig förebild då. Ja, just det. Och det hette? PT11. Uppanför Moskosel på Inlandsbanan. Ja, okej. Okay. Då kanske jag har åkt där en gång, för jag var uppe i Piteå Hästbad en gång. Så då har jag åkt där? Kan du gjort. Ja, för det var ju tåg vi åkte. Ja. Det kommer jag ihåg. Har du garanterat? Jag har garanterat åkt på den stället. Ja, det var ju lite roligt. Och då kanske vi ska gå, titta lite på vad som händer här nu i helgen. Mm. Vi börjar redan idag, torsdag. Mm. Och, men då är det inte för allmänheten? Nej, allmänheten är på lördag mellan 10 och 4. Ja. Med insläpp mellan 10 och 3. Så mellan klockan 10 och 3 är man välkommen. Men vad är det ni gör idag som är så hemligt? Då, som är... Idag så kommer vi sätta upp alltihopa. Ja, okej, okay, det är monteringsdagen. Ja, alltså eftersom vi pratar 250 meter modelljärnväg som kommer i sådana här, så måste ju allting, man måste ju placera ut allting på rätt ställe och koppla ihop det och se att allting funkar. Så det kommer ju ta ett antal timmar bara att få upp allting. Ja, just det. Så det är... Och sen när ni har byggt ihop det, har ni någon slags taklagsfest då eller? Nej, utan det är mer att vi börjar köra tåg sen. Vi är ju här för att köra tåg. Ja. Vad är det som är så roligt med att köra tåg då? De åker ju runt bara. Nej, alltså grejen är att på banan så har vi en massa industrier. Ja. Och de här industrierna skickar gods. Att det är någon kabeltrumma eller paket eller någonting som ska skickas. Och då... De som står vid den här stationen har då fraktsedlar, och sen varje vagn har en lapp för den vagnen, och då tar man en fraktsedel och stoppar i den vagnen, och sen ska den här vagnen då med de olika tågen skickas vidare till rätt mottagningsstation. Så det är ju inte så att man bara kör ett tåg för skojs skull för att göra tåget, utan vagnarna ska ju verkligen till rätt ställe. Ja, så det är en aktivitet hela tiden, även när tågen rullar eller står stilla. Ja, precis. Och då är det det som är det spännande då. Mm. Men vem är det liksom, som det måste ju finnas någon typ spelledare eller någonting. Ja, det är en kille som heter Stefan Fjällemark som har planerat banan och trafikspelet och det här. Och som då bestämmer hur de olika stationerna och modulerna sitter samman. Och hans lag, eller hans ord i lag. Precis. Och, ja, men då går vi till fredag då. Då är det fortfarande ingenting för allmänhet. Vad gör ni för kul då? På fredag så kör vi tåg. Det är internt. V89 som är på träffen som kör tåg. Det är själva det som egentligen är huvudsyftet ja, då? Ja, det kan man säga. Att ni ska leka? På. Ja, precis. Alltså allmänheten, vi har ju öppet för allmänheten 6 timmar för att dels att vi vill visa upp hobbyn och dels att vi rekryterar nya. Ja. Men det är ju den övriga tiden som är huvudsakliga verksamheten så att säga för oss internt. Men hur länge kan man hålla på där innan man blir trött och behöver ta en paus? Alltså vi kör ju 3-4 timmar åt gången. Byter man av då sen eller går alla ut och tar en korv? Eller? Alltså efter 3-4 timmar så har man ju en paus. Och sen efter pausen så har man ju nya roller. Mm-hmm. Så att jag kanske är lokförare i första trafikspelet. Och sen nästa så är jag tågklarerare eller växlare eller något. Så man växlar ju där.
Och om jag har förstått det rätt då, när det äntligen blir dags för allmänheten då på lördagen, så det är inte bara för att folk ska komma och få se, utan ni vill ha nya medlemmar också. Ja. Varför känner ni att det är viktigt att folk upptäcker den här hobbyn? För det är en hobby. Ja. Dels att vi vill bli fler givetvis, men också att vi tror att många tycker det är kul med modelljärnväg och upptäcka möjligheterna. Och även det att modelljärnväg idag är någonting helt annat än vad det var för 20 år sedan när många av oss var unga. En stor skillnad är att idag så har vi en liten dekoder i varje lok som gör att du kan köra flera lok på samma spår samtidigt. Och det är det som möjliggör också de här stora träffarna. Plus att vi har ljud och ljus och sånt här. Så när han startar den här och kör den så kommer den låta som en riktig rälsbuss. Men blir det olyckor ibland? Ja. Vad händer då? Kommer det en ambulans då också? Nej, tyvärr. Men det händer ju, dels så händer ju olyckor. Att man missar eller kör ihop eller så. Men en annan sak som är större, det är ju att det är förseningar och att vagnar hamnar till fel ställe och sånt där. Och att, för vi kör ju som man gör på riktigt, att det finns någon industri här som skickar en vagn som ska bort dit. Och så hamnar vagnen där borta istället av någon anledning, och då måste man hantera det. Blir det konflikt då mellan deltagarna där? Nej. Konflikt blir det inte, men det gäller ju att reda upp det och liksom komma på och liksom, jaha, varför hamnar den här vagnen här? Om man har byggt någon jättefin grej, så spårar tåget ut och välter ett hus eller någonting. Så kommer det... Ja, det brukar klara sig. De här tågen väger inte så mycket. Vi skrattar bara, tycker jag, vad tokigt det blev. Precis. Det har ju hänt någon gång också. Man kan säga att vissa går in stenåt för det här. Ja. Så det kan bli väldigt tjurigt om det blir fel. Men de mesta bara skrattar åt det. Så att om man nu kommer på lördag, så har man tur, så kan man få se en liten konflikt där. Det här kan nog mycket hända. Det finns alltid någon station som det brukar bli kalabalik, om man säger så, som när alla tågen kommer samtidigt till. Ja, nu är de som har varit och tittat på detta här nu, de kommer ju säkert vilja se det andra också, hoppas vi. Mm. Hur gör man nu på lördag om man nu vill komma och titta på detta? Teleborgshallen klockan 10, och mellan klockan 10 och 3, huvudentrén, så har vi öppet för publik. Och då är det en 50 kronor för vuxna och 20 kronor för barn. Men det var ju inte farligt. Nej. Händer det någonting mer där? Kan man käka och handla? Det är fika. Kommer bröd, och sen kommer det nog vara lite kakor och lite annat gott. Så att det finns fika att köpa, och vi kommer även ha en modelljärnvägsmarknad där det kommer säljas lite lok och vagnar och hus och lite annat. Träd och sånt i modelljärnvägen. Och lite gubbar kanske? Ja, precis. Men är det mest ni i föreningen då som byter med varandra, eller kommer det folk och köper? Nej, alltså det är flera handlare som kommer. Ja. Om man hittar i sin låda hemma en massa gamla tåggrejer, jag tänker att men det kanske jag kan sälja då. Kan man ta med det då och sälja? I så fall hade man behövt berätta det i förväg. Ja, så men det är ingen idé att släppa med sig en massa grejer? Utan nej, för att det kommer vara så mycket folk förhoppningsvis. Och sen är det att behöver man ställa upp det på något bord för att det ska funka. Ja, just det. Nej, jag tänkte när du sa marknad, men det är att köpa, det handlar om i första hand. Ja. I så fall. Och hur länge sa du att man hade chansen att vara där? Mellan klockan 10 och 3 så är det insläpp. Och sen får man vara kvar till klockan 4. Om man vill. Ja, precis. Brukar ni ha mycket folk? Ja, mellan 500 och 1000 personer har kommit i Jönköping. Så vi hoppas ju att det blir 1000 personer. Utöver er som är med i föreningen? Ja, det låter ju fantastiskt med detta. Mm. Och vad händer sen då när det alltihopa är slut? Ska ni riva ner alltihopa? Ja, alltså på söndag eftermiddag så river vi banan och plockar ner. Ja. Och så då är det ingen aktivitet utan det är bara... Nej, vi kör tåg på söndag förmiddag, oss internt. Ja, men då får vi ta och tacka. Nu ska jag ta min fusklapp så jag får namnen rätt här. Daniel Bergqvist som var ordförande i Modul Syd. Och så har vi två... Har ni någon titel också? Ni är bara medlemmar. Ja. Medlemmar. Andreas Sifridsson, Anna Brantlid och så Emil. Ja. Mm. Nu vet jag inte vad han heter efternamn, men han var stins i alla fall. Det kommer jag ihåg. Brantlid med. Brantlid också, ja. Okej. Okay. Kanonbra. Och det var alltså nu på lördag som det var öppet för mellan 10 och 16.00. Alltså Insläpp mellan 10 och 3. Mellan 10 och 3, ja. Men man kan vara där fram till klockan 4. Ja, precis. Ja, lycka till då. Tack så mycket. Tack för att ni kom hit. Tack så mycket.